Mitt namn är Mariam Germani. Jag är vd på Bambuser. Så vad sysslar vi med på dagarna? Vi håller på med live-videoteknologi. Så vill du lyssna lite mer om hur man utmanar de stora jättarna som Facebook och Google som en liten startup. Hur det är att jobba i en väldigt mansdominerad bransch och vara kvinna och är intresserad av globala trender, så ska du lyssna på detta avsnitt.